Började med en motgång vid övre streck. Det fyllde oss väl mer med häpnad än med skräck. Vi förstod inte riktigt orsaken till att spelarna givit upp. Man hade sagt oss att detta var seriens modernaste oslagbara trupp. Sen följde självmål, förluster och målskyttar försvann. Och det var domarskandaler och spel med 8 man. Och varje stjärna i laget fick bäras av planen med stukningar och sår. Och med en omgång kvar så var allting precis som vartenda jävla år. Jag tog min halsduk, en Falcon och ett paket Palmal. Och lite jäger, jag tänkte att vallen är säkert kall. Jag kravlade upp över mördarbacken med döden gåendes intill. Jag tänkte jag måste börja träna. Sen tog jag en klunk och så ett blås till. Vi följde pilar som angav ståplats, läktarens plats. Det var på långsidan smitt, men sikten var ändå kass. Vi var rätt många, men alla tog det ganska lugnt. Det var väl bara en aspackad Pontus Winter som trängde sig lite dumt. Sen sa minuten att oddset för 0-1 var 7-2. Och så i allsvenskan hade visst Gävle gjort ett mål. Sen var det någonting med 17 eller 17 som alla borde känna till. Och Xerox-kiosken ska tydligen vara den främsta som någonsin funnits till. Sen måste ägaren flytta en fel parkerad bil. Köp halva potten, lotten och även en souvenir. I halvtidspausen blir det underhållning av världsklasskvalitet. Och Svenska Spel hälsar visst att oddset för 0-2 är 4,3. I halvtid kaxade sig en äldre man med käpp. Jag tittade upp, han hade på sig en tårkeps. Och han skrattade och sa att nu dröjer det föga tills J Södra har dött. Jag sa detsamma, du gubbjävel, du är den yngsta tårdan jag någonsin mött. I andra halvlek blev Södra till ännu mera mos. Vi var så tysta att allt som hördes var Anders Ros. Alla hoppades på att någon skulle säga något till stöd. Det var väl då Arvid Sjö ropade att nu ska någon dö. Då kastar Jimmy in en brinnande bengal. Och sen bröt helvetet lös och kaoset det var totalt. Göran Bäckström